Hi everyone and welcome to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. We are back, me and my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old, in our blue sofa. In front of the painting of a sunflower. I will show you there. The flower of Ukraine. So we give our thoughts and hopes for Ukraine, and we continue a conversation together. So welcome. Här sitter vi, du. Ja. Vad tänker du? Jag sitter och tänker på att... Vad är det som gör att man får liv i tillvaron? Och är det att vi... Och det som händer nu, jag vaknar mycket på nätterna och det... Då rasar det verkligen på vad som händer, men då, det finns enkla saker som jag gör. Och när jag går upp så tar jag också och värmer mig en kopp choklad. Tänk vad det är. Och det är ingenting sover jag så bra på som jag har fått. Men så tänker jag att jag kan inte hålla på att ta en choklad mitt i natten. Det håller inte. Men ibland kan jag få göra det. Och då sover du? Och då, det lugnar ner. Intressant. Ja, och kanske äta någonting lite till. Det här att man äter något, det har ju också en lugnande... inverkan på kroppen. Mm. Att man får, den får annat att göra än att bara elda och jaga upp sig. Och det ger lugn, så att man får ha såna här knep. Ja, jag tänker att den här situationen är ju lite som att man är i en mardröm hela tiden, så man inte vaknar ur liksom. Ja, man tänker att och det var inte, det är inte just det. Nej, man det är inte en mardröm, det är sant. Ja, för man nyper sig i armen och så upptäcker man att man är vaken liksom. Det är sant att det är så här. Mm. Och det är så ofattbart att försöka hålla sig lugn. Jag tror det är det man får göra. Och sen tror jag kanske det är bra att inte lyssna på allting. Nej, hela tiden. Jag vill ha lite vad jag säger om nu. Jag hör lite grann. Men sen, jag vill inte det bara ska fastna att jag ska gå och tänka på det här. Utan, och jag har inte hört så mycket musik förut. Nu sätter jag på tvåan. Mm. Och bara ligger och lyssnar på musik. Mm. Och jag förstår ju att musik har en stor verkan på oss. Mm. Att man kommer det någon... Det var inte det Ingmar Bergman undrar, vad är musiken? Att det nästan var något himmelskt. Mm. Och det är ju ofta den musik som är klassisk som ger den där ron, för mig i alla fall. Jag tänkte att jag skulle tänka över vad det är som gör att jag klarar av att tillvaron blir... Det måste kännas som det fyller mig. Att tillvaron ger mig mening. Så att någonting fyller dig när det... Ja, jag måste fyllas helt av min tanke. Och det kan vara så enkelt som om jag tar en kortlek och lägger ut en bridge-runda. Och jag får storslam i givningen. Mm.
Jag kan bli, då plötsligt kan man glömma hela världen för att det var så spännande. Så att, jag vet inte, det är barnsligt eller vad är det, men jag, som väl är så kan jag ta till mig sånt där. Men handlar det inte om att kunna gå upp i någonting? Ja, det, jag måste kunna gå upp i vad jag gör. Jag har märkt att det har varit, men det tror jag har lärt mig i målningen hela tiden. Att jag går upp i känslan som blir fullt och helt. Och det kan man också göra i små händelser. Men att jag fylls av en helhet av vad jag gör. Det är väldigt skönt att sätta på musik och dansa. Därför att musik och rörelse gör att kroppen kommer i harmoni så man lättare kan stå ut med tankar och ta dem när de kommer och försöka gallra så och se och leva, göra så gott vi kan. Tänk bara att gå ut i solen och sätta sig vid bordet som står utanför köket där, en stol och bord med en kopp kaffe. Och bara låta solen skina, då är det så långt bort ifrån farorna. Men då tänker jag att då handlar det också om att du, vad ska jag säga, synkroniserar din tanke med din kropp och dina sinnen. Och inte är i framtid eller dåtid med tanken. Nej, men när solen skiner rakt på mig där, då blir jag ett med. Då är det bara himlen och jag och jag känner en helhet och trygghet. Så det jag hör är att du säger att göra sig ett med både naturen och sig själv. Ja, då blir jag harmonisk av det. Men är inte det någonting som vi kan skicka med ut i världen? Ja, att hitta den där helheten. Göra saker som gör att man blir hel. Helhet och helighet. Ja. Ja. Ja, det tror jag. Vi får göra det i dessa tider. Vara med det som är. Man kan ju inte heller brodera ut för mycket utan man får försöka hålla det på avstånd. Ändå veta att det finns, men hålla isär. Ja. Men du, är det det vi ska skicka med ut i världen? Kan det vara en liten bit? En liten bit. Och som vi tänker här. Och så hoppas vi att ni också kan hitta eran helhet och helighet mitt i alltihop. Ja. Ja, men då tackar vi för oss nu då. Ja, får vi se vad vi hinner, vad vi får för nya tankar. Ja. Okay. Thank you for being with us. Hope to see you again next week in Conversations in the Blue Sofa. So, goodbye. Bye.